Escape. Så Hanna, här kommer jag med vatten. Du var törstig, sa du. Tack. Här har du börjat redan. Ja, jag har börjat. Hej, kalendern. Jag sitter här och spelar här Can You Escape. Det tycker jag att det är svårt. Kan jag du fly? Jag fast på en bana. Det var ju min tur idag. Förlåt. Yes. Igår var det 1 december. Vad kan det bli idag? Idag är det... Det är bara ett bra rättning, tror jag. Jag vet inte riktigt. Vi testar. Ja. Det är december igen. Ja. Men det är den 2 december. Coolt. Ja. Vad ska vi lägga de här, tycker du? Ja, vi kan bara slänga den sen i pappersåtervinningen. Bra att du har åsplåret där. Hur går det med gitarren? Det går bra. Jag har lärt mig att spela tiger. Kan du riffen eller kör du bara? Nej, jag kör bara ackord. Ja, det är inte det. Men du, jag ska gå och hämta posten. Klockan är redan så mycket. Ja, men jag har varit här ganska länge. Jag kommer snart. Det är rätt kul att få post, tycker jag. Men nu blir det mest att få e-post och sånt. Men ibland får man sådana riktiga post eller paket på posten. Det är en rolig, tycker jag. Men... Var det post idag? Jag gick ut i linne. Ja, vi hade post. Du vet, vi får aldrig post, Lennart. Ja, ibland, för att inte ofta. Inte ofta. Nej. Och det står youngsters. Youngsters. Ja. Vill du öppna eller? Gärna. Vi fick en bok häromdagen på posten. Det är något som har vikt. Det är liksom ingen... Nej, man ska öppna så här. Oj! Ska jag läsa? Läs du. Jaha. Jag kan inte läsa, för jag har inga glasögon. Det var en väldigt dålig handstil det här. Kan du läsa det? Det var hej youngsters. Hej youngsters. Ja. Uppdrag. Ja. Förbered julen. Undertecknat J. J. Jag kanske? Nej, ja, fast det är inte jag som har skrivit den. Jöns. Va, förbered julen, ja. Och det är ju december, det vet jag. Andra, det har vi sett här. Men du, just det, ja. Då måste man ju ha massa grejer att förbereda. Precis. Det är ju hur mycket som helst. Jag måste hämta en julskinka till exempel. Ja, men vänta, jag hämtar papper och penna så kan vi skriva ner. Bra. Julskinka ska man ha. Jag är inne här i mekerummet. Kan du ta med Kalle-filmerna och det som ska på tv sen på julafton? Vi får hitta dem på YouTube, Lennart. Aha, YouTube, nej. Här har jag ett långt bra papper. Ja. Här, vilken penna vill du ha? Blå. Okej, jag vill ha röd. Blå. Okej, nu måste du få skriva och så säger jag vad vi behöver fixa. Förbered julen. Du, var kul att få ett uppdrag. Korvskrivare, det ska man ha. Korv. Ja, prinskorv. Ja, jag skriver det. Ja, och så skriver du julgran. Jul. Och så skriver du julgranskulor. Jag ska bara säga nedflyttningstecken då. Mm. Klur. Ja, och sen så skriver du... Skinka och pepparkakor och glögg och Lucia och tomtedräkt och glögg te. Nej, dräkt. Jaha. Ja. Jag tror du sa te. Nej, te. För te är ju inte jul. Nej, det är inte alls jul. Ja, om det är sån här julte kanske. Och vänta, sån här duk som man har på golvet i granen. Julgransmatta. Ja. Och så tror jag att vi ska ha matta. Ja, det är massa grejer. Men du, Lennart, ja. Vi måste bara pausa här lite. Ja, jag får göra en sak till bara. Mm. Glögg. Jag har skrivit, för vi kan ha två flaskor. Ja, det kan man ha. Jag tycker också att vi ska ha, skrev Lucia. Lucia har jag... Det har du inte skrivit. Missade jag det? Ja. Lucia. Men det är väl inte jul? Fast det är ju massa grejer i jul. Ja, och vänta, det här som jul. Heter söndagarna. Adventsljusstake. Vi måste ha en stjärna. En adventsstjärna. Stjärna, och sen, Lennart, så måste vi ha... Förlängningsladd till den. Ja, och för clementiner.
och apelsiner och mandel i gröten. Skriv det, mandel i gröten, Lennart. Mandel i GTN i gröten. Mm. Okej, nu kommer jag nästan inte på något mer. Nej, men det kan vara... Ja. Julklappar då? Det måste vara jag. Det kommer ni väl ihåg också. Det måste ni börja köpa rätt så nu, tror jag. Ja. Julklappar som kommer till mormor, farmor, mamma och pappa önskar sig någonting fint, tror jag. Mm. Okej. Ja. Men nu kommer jag inte på så mycket mer. Nej. Det var spännande det var det här med, jag går runt och sätter mig här, det här med uppdraget. Ja, precis. Jag har nästan aldrig haft ett uppdrag, tror jag. Jo, det har du visst. Har jag? Ja, du har ett uppdrag. Nu har vi ett uppdrag att vi ska ta reda på massa saker om julen, eller hur? Mm. Vet du, den här bibeln i boken, ja, så har Jesus sagt så här, att han gav alla som tror på honom ett uppdrag att vi ska berätta om honom. Men då har jag ett uppdrag. Ja, precis. Då har du två uppdrag. Jesus sa så här: gå ut i hela världen och gör alla folk till lärjungar. Mm. Det var ett uppdrag. Och det håller vi på med. Du vet, när vi är ute och spelar med Jankset med bandet, då berättar jag Jesus på jättemånga ställen. Ja, och, nu, och det är ett uppdrag. Och det ska vi fortsätta med uppdraget. Men nu har vi fått ett litet extra uppdrag. Att förbereda och fatta julen. Så det ska vi jobba med nu. Det kanske blir mer om det imorgon kanske. Ja, det kanske det blir. Vi måste ju leta upp alla de här sakerna. Ja, det måste jag, jag ska gå in i andra studier, i förrådsstudierna, och se om vi kan hitta några grejer. Ja. Okej, men spännande. Då har vi två uppdrag. Och mycket det här uppdraget är att fatta julen. Precis, fatta julen. Och så ger alla fall till lärjungar. Men det gör man hela tiden. Okay. Bra! Hoppas det var gott med vatten. Ja, det var väldigt gott. Då ses vi imorgon, va? Ja, det gör vi. Bra. Bra. Ha det så bra där hemma. Hej då.